Trivs du på jobbet nu då? Jo, jag trivs. Det är lite stressigt. Jag skulle vilja prata med dig, Emily. Du ser ju väldigt bra ut i den kostymen då, tycker jag. Ja, tack. Ja, det var egentligen inte inget angående jobbet jag ville snacka med dig om, Amanda. Jag undrar ifall du skulle vilja gå ut och äta middag med mig ikväll. Lita inte på honom. Han har svikit dig förr. Han kommer säkert göra det igen. Men Amanda, tänk på vilka förmåner du kan få av att gå ut med honom. Löneförhöjning, popularitet och sex. Ja, men visst. Absolut. Ja, vad kul. Ska jag hämta upp dig klockan 20.00? Det blir jättebra, chefen. Kalla mig Tommy. Då ses vi ikväll, Tommy. Det gör vi. Amanda? Ja, det är jag. Känner du igen mig? Det är jag, Astrid. Åh, ett perfekt tillfälle för att be om ursäkt för din utsatthet för grundskolan. Det är enkelt. Säg bara förlåt. Nej. En gång en tönt. Alltid en tönt. Nej, jag minns ingen Astrid faktiskt. Så du kommer inte ens ihåg när du tryckte ner mitt huvud i toaletten? Nej. Jag bjöd ut dig ikväll bara för att jag har tänkt på det ganska mycket på sistone och vi hade ju rätt mysigt sist. Va? Sist? Du menar på festen för 10 år sedan? Oj, var det så länge sedan? Ja, jag menar den. Jag menar den festen. Alltså, mysigt och mysigt. Det var ju en gång och du ignorerade mig resten av skolgången. Jag ångrar det så mycket, det gör jag. Jag har verkligen förändrats. Du kan lita på mig nu, Amanda. Han utnyttjade dig förr. Det vet du. Annars hade han kontaktat dig tidigare. Han vill bara åt din kropp en gång till. Men han är jävligt snygg då fortfarande. Du kan ju utnyttja honom istället. Lyssna på mig, Amanda. Amanda, nu kan ni två dra, snälla. Ursäkta. Så, ska vi se här. Var det bra så är de ni? Ja, under. Nej, det är inte bra. Det är... Ja, det är... 101. Ja. Vi får du gå jättemycket. Men visst, det kan du gå på. Ja, tack så mycket. Ja, men. Så, det går bra så, va? Ja, det är bra. Ja, tack bra. Så mycket. Jag hoppas det smakar. Det är bra. Ja, men i alla fall, tillbaka till saken, så jag tycker kanske inte vi ska gå så fort fram. Jag menar, vi gjorde ju det då och du sa ju faktiskt att du hade förändrat. Ja, nej men det har du rätt i, Amanda, det har du. Ska vi gå eller? Ja, jag känner mig klar också.
var ju god mat. Ja, det var god mat. Stora portioner. Tycker jag. Säger han att han har förändrat så kan du kanske ge han en chans. Eller så struntar i honom. Tänker lite mer egoistisk. Bli rik! Det låter väl roligare. Du är trots allt 29. Nej! Måste skaffa barn, familj, köpa villa, skaffa pool, adoptera hundar, åka och resa, kanske till Rom och träffa påve, bli frälst, bli nunna! Men stopp, stopp, stopp! Jag känner i alla fall att det är dags att träffa någon. Jag menar, vad gör jag med mitt liv? Varför går det bra för alla andra förutom mig? Jag menar, jag har ingen kontakt med den enda kompisen som någonsin har brytts om mig. Och jag har inte hittat kärleken. Jag har ingen kontakt med min familj. Jag kanske borde ge på mig en chans. Så kanske i alla fall någonting hade gått bra. Tråkigt! Ja, men varför just Tommy? Han känns ju så mystisk. Ja, men det är väl ändå det som gör han attraktiv på något sätt, eller? You had me hooked again from the minute you sat down. The way you're bashing it got my head spinning around. After a drink or two, I was putting it in your hands. I don't know if I hit a string to stand. Oh, trouble, troublemaker, yeah, that's your middle name. Oh, I know you're no good, but you're stuck in my brain. And I wanna know, why does it feel so good when it hurts so bad? Whoa, my mind keeps saying run as fast as you can. I say I'm through, but then you pull me back. Whoa, I swear you're giving me a heart attack. Troublemaker, it's like you're always there on the corners of my mind. I see a silhouette every time I close my eyes. There must be poison in those fingertips of yours. Cause I keep coming back again for more. Yeah, that's your middle name. Oh, I know you're no good, but you're stuck in my brain. And I wanna know, why does it feel so good but hurt so bad? Whoa, my mind keeps saying run as fast as you can. I say I'm through, but then you pull me back. Whoa, I swear you're giving me a heart attack. Why does it feel so good but hurt so bad? But then you pull me back. Whoa, I swear you're giving me a heart attack. Troublemaker. Som du var på gymnasiet. Du har inte åldrats en dag. Åh, nu var han ju gullig.
precis tacka Tommy för gårdagen. Han var ju ändå trevlig mot dig. Men Amanda, varför ska du göra det? Jag skulle faktiskt göra det. Oh my god, slå honom! Nej, nej, nej! Amanda, jag kan förklara. Skickat och lagt blommor utanför min dörr. Men
de 10 röda rosorna? Ja. Det är klart att jag tror han tycker om mig då. Jag menar, blommor, det... Eller vad? Hur visste du att det var 10 röda rosor? Jag sa ju bara att det var blommor. För det var inte Tommy som hade skickat dem. Men nu slutar du. Jag menar, det är rätt tråkigt att stå här vid baren själv. Jag kan bjuda på en drink. Jag slutar väl... Åh, den biten satt som smacken! Är det bort nu? Jag sa en Long Island Ice. Long Ice... Long... Något starkt, tack. Amanda, gå därifrån! Men Amanda, ta hand om honom. Han kan ju inte ligga där. Jo, det kan han visst. Det är inte ditt ansvar, för det första. Och sen, man visste redan på gymnasiet att han skulle sluta som alkoholist. Men hörru, kom här. Du får inte vara här, du är lite för full. Vi har nu regler här i restaurangen. Det är du som får honom från Paradise Hotel. Nej, det är din vän. Klar. Du kan fortsätta jobba så tar jag hand om det här. Tack så jättemycket. Ja, kan vi stå? Ställa. Så, vart bor du? Spritvägen 5. Det kan man nästan. Sparvvägen 5 år. Ja, stå. Ställa. Då tar vi dig dit. Kom nu. Min långa island... Den står kvar till nästa gång. Ta den sen. Så. Klara, jag ska bara följa han hem, så ses vi här utanför sen. Ja, bra. Perfekt. Åh, snälla. Åh, vilket fyllesyn. Amanda är en ängel, precis som mig. Alltid så snäll och trevlig. Förlåt för att det blev som det blev. Nej men gud, det är lugnt. Jag fixar nej, det. För fan, för såna äckliga män. Ja, gud ja. Ja, det är lite kallt här ute. Ska vi kanske gå in någonstans eller vad har du tänkt att vi skulle göra? Jag vet inte. Något speciellt du vill göra? Nej. Jag vet inte. Jag fryser lite här ute bara. Ja, jag förstår. Du har inga. Kom, det är klart jag värmer dig. Thank you.
vart är du? Ja, jag har precis varit på Ica Kvantum. Jag kommer upp. Jag är framme. Ja, vad bra. Men kan du hjälpa mig med kassen här? Den är lite tung. Det är klart. Om du hjälper mig med korsordet sen. Ja, det är för skojigt, din älskling. Det är klart. Kom. Hur går det med ryggen? Har du tagit tabletterna som doktorn sa? Ja. Lovar du? Ja. Någon måste ju tjata. Och jag gör det av omtanke. Ja. Men du, ja. Tänk att det blev som det blev. Tänk, jag fick dig i slutändan. Det var det absolut bästa som någonsin kunde hända mig. We saw the rise.